När min mormor och morfar kom hit så var det ganska öppen rasism. Och det var, man bodde i ett utanförskapsområde. Man hade lite svårare att få jobb. Det var allt det där. Och typ så här, ja, men folk kommenterade så fort de öppnade munnen verkligen. Och det var, ja, men det var ett roligt efternamn och allt det där. Det sägs ju ofta att sverigefinnar var den första invandrargruppen som fick känna på rasism och fördomar från svenskar. Men hur är det att vara sverigefinne idag? Jag tänkte bara fråga er så här först. Vet ni hur många sverigefinnar det finns i Sverige idag? Eller hur många det bor i Sverige? Ni kan gissa, jag har en siffra. Ja, men typ 700 000. Jag tänkte säga att kring 500 000. Vad sjukt, det är exakt den siffran jag Jag har jobbat med den här frågan. Lite bias. Du bara låtsas gissa. Jag har pluggat innan. Ja, det är över 700 000 personer med finsk bakgrund om man räknar in andra och tredje generationen också. Skulle ni se att det finns fördomar om att vara sverigefinsk? Det finns många. Vodka-drickande, bastubadande, bära kniv och allt möjligt. Vara lite aggressiv kanske eller ha ett temperament. Men är det samma fördomar som också finns för alltså, finskar? Ja, alltså det... Sverigefinnar och finskar har samma fördomar? Ja. Vad säger andra? Alltså, för mig är det oftast att jag får hävda mig lite. Eller så här, men du är inte blond. Eller så här, du är inte vit. Det går inte. Alltså, det går inte ihop i folks huvuden att det finns mixed people. Typ. Att du får inte vara finsk? Typ. Ja, det, är så här, det funkar inte för de flesta. Men är det från alltså, typ, icke-finnar eller är det också från folk som är alltså, från Finland? Jag har bara hört det från svenskar. Från svenskar? Faktiskt. Jag vet inte varför, men så har det varit. Ja. Jag har fått höra både negativa fördomar men även lite åt det positivare hållet. Exempelvis har jag fått höra från min arbetsgivare att ja, men, finnar har så bra arbetsmoral och ni är så duktiga och engagerade och sådär. Men annars så är det exakt samma egentligen. Alkoholiserade, jobbar i typ fabriker, industrier. Jag har också fått höra att finskan är så fult. Alltså att det är ett fult språk. Jag med. Oh my God. Ja, och man bara, aha, vi pratar inte ens om det, men kul, nu vet jag det liksom. Alltså jag har ju också hört det där. Att någon helt så här, från ingenstans bara säger finska är det fulaste jag vet, jag måste bli så illamående liksom. Jag var en kompis i skolan som sa det. Någon som jag inte förväntade mig skulle säga någonting. Hur reagerade du då? Men jag blev lite chockad för vi var ju jag var bland många andra i min klass liksom, och pratade om någonting och så kom vi in på det liksom. Kanske att jag pratade finska eller någonting. Då var det någon som bara sa det. Ja, men jag tycker det är så himla fult. Alltså, det låter vidrigt i mina öron. Typ. Eller något sånt. Alltså, jag sa ju ingenting. Alltså, man blir helt... Vad ska jag säga? Bara okej, tack. Eller vad då? Ja. Det är inte som att jag vill prata med finska bland folk eller öppet då, om man säger så. Ja. Men sådana fördomar som ni nämnde som är typ positiva, typ så här, finskar jobbar hårt. Är de positiva eller vad känner ni kring dem? Det är fortfarande en fördom och det är fortfarande att generalisera. Att jobba hårt kan absolut vara någonting positivt och jag tog det mer som en komplimang. Jag känner att absolut, det stämmer in på mig. Jag tycker jag jobbar hårt. Men varför ska man behöva säga det? Du känner inte mig. Jag är på en anställningsintervju liksom. Varför känner du ändå behovet att dra en generalisering? Men det har ju också någon slags negativ bakgrund också. Ja. Alltså, just om man tänker på, vi vet inte så mycket om Finland i Sverige rent generellt sett. Även om Sverige och Finland har så här 600 års gemensam historia. Trots att det är sånt, det är vårt grannland. Och vi har så mycket gemensamt, så mycket gemensamt typ DNA om man tänker med länder. Men det är också det här, alltså finnarna, de har ändå fått gå igenom väldigt mycket, många krig som inte Sverige har behövt uppleva liksom. Vi har haft fred väldigt mycket och så här, döden är väldigt bortstädad typ. Så alltså många kom ju hit, alltså mina föräldrar eller min pappa då och mina morföräldrar kom ju hit och de jobbade ju hårt men det var ju det man behövde göra. Ja, varför kom de till Sverige? För det fanns liksom inga jobb i Finland. Tänker jag att det är liksom ett land som har rest upp sig ur askan typ. Och då var det många som letade sig någon annanstans. Så många andra gör idag också liksom, att de kommer hit och försöker skapa sig ett liv här också. Och jag tror, där kommer den här arbetsmoralen in. Alltså man hade inget val. Exakt. Man var tvungen att flytta till ett helt främmande land för en själv då. Och bara göra det som behövdes göras. Och jag känner också, jag har också den här arbetsmoralen på något sätt. Liksom, att jag jobbar hårt, kanske lite för hårt ibland också. Och även om det är positivt på vissa sätt så har det någon slags
negativ bakgrund. Ja. Sen när man vet Ja, om exakt. det. exakt. Ja, Blir nyanserat. Det var samma sak med min mormor och morfar. Jag menar, morfar kom hit själv. Så han lämnade ju ett spädbarn och alltså mormor i Finland för att det var så pass fattiga förhållanden. Så då förstår man ju lite hur situationen har varit. Att man är beredd att göra något sånt när man lämnar sin lilla bebis liksom, för att försöka få ett bättre liv. Och det är såklart att man jobbar hårt då. Alltså, Jag förstår. Har ni fått höra många skämt om finnar och Sverigefinnar? ja. Ja. Vad för skämt? Vad brukar folk säga? Alltid så här på fester, bara, vart har du Koskenkorvaflaskan? Ja, exakt. Och om man ska basta så bara, men självklart ska finnen sitta längst upp på närmaste aggregatet. Liksom. Ibland tycker jag det är okej. Eller så här, det är lite roligt för jag tycker själv också om att skoja om det. Jag är öppen om det. Liksom. Men ibland så kan det bli så här en onödig kommentar om det inte har någonting med saken att göra. Men en annan grej undrar, så här, har ni någonsin känt er typ ensamma för att ni kanske inte haft andra som är Sverigefinnar runt omkring er? Jag kommer ihåg under mellanstadiet att man kände sig ganska ensam när man fick höra att man inte kunde läsa modersmål för att det inte var tillräckligt många som var från Finland eller som kunde finska. Då kände man sig ganska ensam och bara, aha, men det är ändå en rättighet jag har. Jag har alltid pratat finska hemma och jag fick ju modersmålsundervisning också till slut. Under gymnasiet var det en helt annan grej. Då var det en självklarhet och då var det även fler som samlades på en gymnasieskola. Men under mellanstadiet, nej, det var jättesvårt. Det var jättesvårt. Ni andra, pratar ni finska? Ja, alltså så här, för mig har det alltid varit en självklarhet. Jag är född och uppvuxen i en tvåspråkig stad. Jag gick på en tvåspråkig skola. Så att jag fick ju så här finska språksundervisning från 1:an till 9:an. Och sen har jag finska språket hemma. Jag pratar ju enbart finska med min mamma som är själv första generationens. Du då, Sara? Jag pratar också finska. Men jag sparar ofta på svenska. Men min mamma pratar ju alltid finska med mig och det har hon alltid gjort. Men så skiftar jag i vilket språk jag sparar på. Men det är väl också att jag kommer från en relativt liten stad. Så det var samma som för dig. Det här med modersmål. Då var jag så här, men det finns typ 3 i den här stan. Så att det blir ingen... det har inte varit så himla uppmuntrat att prata finska. Men känner du att finskan är viktig för dig nu? Ja, nu känner jag att den är jätteviktig och jag vill gärna få upp den mer och bli mer säker i att prata och med andra än släkt. Bästa. Jag har lite fakta här. Jag ska få en liten faktalektion, historielektion. Sverigefinnarna är ju en av Sveriges 5 nationella minoriteter. Och Finland var en del av Sverige i över 700 år. Och många flyttade mellan den finska och svenska delen under hela den tiden. Då. Och sen kom många som krigsbarn, som vi kom in i lite här, under andra världskrigen. Och på 60- och 70-talet så kom många som arbetade in till Sverige. Är det här någonting som man snackar om med typ föräldrar? Eller, typ, du nämnde att du hade morföräldrar som hade flyttat hit. Jo, precis. Men det här pratar vi om väldigt mycket. Dels för jag vill veta varför vi är här och också bara veta hur det var när vi kom hit. Liksom. För mycket av de här fördomarna har ju faktiskt egat in i min barndom också. Liksom. Att jag har ju fått höra dem, precis som mina föräldrar har fått. Jag är ju född och uppvuxen i en gränsstad. Vart det här var väldigt centralt. Alltså många av de här händelserna har ju börjat där. Typ. Så jag har ju verkligen så här, när jag var liten har jag varit med i en så här teateruppställning som heter Trasiga dockan. Och då handlade det om just de här krigsbarnen som åkte över gränsen och fick en liten trasdocka med sig. Liksom. Det pratas ju ganska mycket om segregationen i Sverige idag. Att nya grupper har det svårt att typ komma in i samhället och att det kan leda till arbetslöshet, kriminalitet och utanförskap. Känner ni igen er i fördomarna som nya invandrargrupper möter i hur det var för Sverigefinnar innan? Inte personligen. Alltså, jag har ändå haft ganska tur och vuxit upp i ett ganska bra område. Men det var ju precis så det var för mormor, morfar och mamma när de flyttade hit. Då var det ju ett utanförskapsområde. Och det var ju exakt liknande förhållanden och samma slags fördomar och samma slags liksom, rasism som de upplevde då, som det är idag. Så det finns många paralleller skulle jag säga. Jag kan känna igen de här beskrivningarna som jag har hört från mina föräldrar. Liksom. Alltså hur de känt sig utanför eller att de har aldrig liksom, känt sig accepterade av svenskar. Det är ofta svenskarna som har haft de här fördomarna. Eller i alla fall gentemot min familj och vad vi har pratat om. För just nu så känns det som att vi Sverigefinnar ändå har blivit accepterade av majoritetsbefolkningen. Det har gått så pass lång tid att det är ingen som riktigt bryr sig riktigt på stan. Liksom. Att det är inget som utmärker mig att jag är Sverigefinne eller sådär. Jag känner inte att jag är på något sätt hotad kring min status som minoritet. Det finns ju andra minoriteter som har mycket värre, blir förföljda och hatade på ett helt annan nivå. Liksom. Men jag kan känna att jag har fått tillgång till majoritetsbefolkningen och då kan man ändå känna igen det mina föräldrar har berättat. Liksom.
och hur de pratar om just nyanlända till exempel. Ja, vad säger ni andra? Känner ni igen er i de här fördomarna som nya invandrargrupper möter? Jag håller med Kalle, förutom att min dialekt avslöjas direkt. Jag bryter lite på finska för att vara jag född och uppvuxen, och sen bryter jag nu på norrländska också lite. Så jag får båda fina paketen där samtidigt. Ja, Sara, du då, känner du igen dig? Typ delvis. Eller jag kan jämföra med hur min pappa har förklarat. För han är första generationens invandrare, men från Burma. Och då är det ju mer mycket att folk går på utseende. Och att man utgår från det. Och sen vad mina morföräldrar har berättat så är det mer så får de börja prata. Och vart de jobbar, vart de bodde. Att man behövde känna dem lite mer. Men om man vänder på det, typ, så tror ni andra som lever i så andra typer av utanförskap känner igen det ni berättar och kan typ relatera? Alltså det vi ser idag är en återupprepning av historien, skulle jag säga. Jag vet inte om de känner igen sig bland just Sverigefinnar eller finländare som har kommit hit under 60-70-tal exempelvis. Men det är ju samma symptom, alltså det är ju samma tendenser. När min mormor och morfar kom hit så var det ganska öppen rasism, och man bodde i ett utanförskapsområde. Man hade lite svårare att få jobb. Det var allt det där. Och typ så här, men folk kommenterade så fort de öppnade munnen verkligen. Och det var ett roligt efternamn och allt det där. Det är ganska likt idag, så det är bara en återupprepning, skulle jag säga. Det är därför jag tycker det är viktigt att vi pratar om det. Liksom. För vi har upplevt, alltså om vi har upplevt utanförskap, mellanförskap, vad man nu vill kalla det, liksom, så då är det ju viktigt för oss att prata om det och vara verkligen så här villkorslöst oss själva, alltså prata högt på finska. Liksom, jag har ju kört min mamma jättemånga gånger i affären. Jag tyckte det var så här jobbigt när hon pratade finska med mig, eller på typ spårvagnen eller bussen. Så nu för tiden så tycker jag att det är väldigt viktigt, alltså också för att visa för de andra minoriteterna, alltså någon slags civilkurage, liksom, att vi snackar finska, det är något väldigt litet vi kan göra som kan göra väldigt stor skillnad. Där har vi liksom en viktig uppgift, tror jag, vi som Sverigefinnar. Vi har det här bagaget med oss. Och det vi kan göra är ju verkligen bara så här, vara oss själva och verkligen så här speak up när folk beter sig illa. Det händer också i våra minoritet också, att vi glömmer bort vad vi har gått igenom. Lite så här vänder kappa mot andra hållet och så här. Kanske också har fördomar mot andra. Ja. Men om vi har upplevt precis de fördomarna själva. Vad säger ni andra? Jag håller med Kalle jättemycket. Jag hör på folk när de skojar för att de känner att det är okej att skoja om det. Eller att de säger det som en taskig kommentar men försöker dölja det med ett skämt. Och det hörs direkt igenom. Liksom. Och då brukar jag vara så här, då vill inte jag hänga med dig för det här är allt du får. Liksom. Eller så här, jag kommer inte ändra mig. Jag är liksom jätteöppen med att jag är Sverigefinsk och jag skäms verkligen inte över det. Så att gillar inte någon läget så är det bara tack och hej. Vad ser ni som det mest positiva med att vara Sverigefinna? Vad säger du, Sara? Du får lite mer. Det blir lite mer typ. Och jag tycker att finska är ett så himla fint språk. Jag tycker det är jätteskönt att kunna det och kunna prata det. Jag älskar också finska språket. Jag tycker det är fint och jag älskar att prata finska. För ibland kan man uttrycka sig på ett annat sätt på finska än på svenska. Liksom. Och det beror mycket på situation, vilket språk man uttrycker sig bäst i. Ja. Mina språkkunskaper generellt har varit ett stort plus i kanten när man har sökt arbete och när man har pluggat annat språk. Man har haft lite lättare att lära sig liksom, nya språk när man har ett annat. Jag har haft samma sak. Liksom. Alla mina jobb har jag fått genom att jag har sagt att också varit väldigt tydlig. Bara, så jag kan finska. Och även om jag tyckte att det inte dög i början så var det väldigt viktigt. Nej, men det är fantastiskt för man märker liksom också om man hör någon prata finska så jag får nästan impuls. Jag vill också prata så de vet om att så här, vi är mutuals. Och för det är en sån bra icebreaker också. För man, så här, med några ord så är man på en helt annan nivå med den här människan och vi kan diskutera om så många olika saker. Känner igen varandra och man känner sig så trygg typ. Man connectar på en men precis och det är också kul för min del liksom att vara i Finland liksom och bara så här, jag kan vara liksom finne där och bara så här, snacka finska. Det är ingen som vet om att jag är Sverigefinsk eller från Sverige liksom. Man kan vara lite som en så här undercover agent typ. Guys, tack så jättemycket för att ni ville vara med. Tack för att du var med. Tack för att du tittade. Finns det något ämne du tycker vi borde ta upp så får du skriva till oss. Kontaktuppgifter hittar du på våra sociala medier. Så ses vi snart igen. Ha det bra. Hej då! Jag ljög by the way. Jag sa vi ses snart igen.